Vad är det? 30 cm pulsnö. Nu är vi äntligen framme. I snöstormen. Efter hur jävla långt som helst. Hej och välkomna till en ny video här på Eagle Fishing. Och idag ska ni följa med på ett isvätepass med mig och Oskar. Idag fiskar vi på en mellanstor sjö som är känd för stora fiskar. Jäklar, vilken öring! Hur mycket tror du att den väger? 3,6. 68 cm. Fin, riktigt fin öring. Nu ska jag få gå tillbaks. Jävlar vad snyggt! Nu har vi tänkt att göra en brasa för vi tänkte grilla lite hamburgare. Ja, medan man väntar på att det ska bli riktigt och man kan grilla på hamburgare kan man ju ta och grilla med marshmallows. Nu har vi fiskat klart. Ja. Det blev jättedåligt väder. Så dimma, vi ser ingenstans. Så det blir att åka hem. Ja, så vi skiter i det här. Ja. Så tack för att ni tittat och prenumerera och likea.